välkomna! Jag behöver nog inte presentera vad det här är för spel, för jag gissar att ni ser det och att om ni har klickat in på videon så vet ni redan. Jag vill säga det ändå. Hej, välkomna till Sims! Jag ska i den här videon inreda det här huset som jag byggde i förra Sims-videon. Jag kommer lägga en länk till den videon i beskrivningen så ni kan klicka in där och kolla. Det kommer också finnas en länk i slutet av videon ifall ni vill kolla där. Jag vill bara säga att ja, jag kommer göra som jag sa i den förra videon, att jag kommer ta inredningen på utsidan, alltså typ så här trädgård och sånt i nästa video. Det blev inte så mycket i den. Så jag kommer även ha hur huset ser ut. Alltså ni vet när jag brukar i slutet brukar jag ha så här där jag visar hur det ser ut inuti, bilder och sånt. Kanske se när en sim går runt och så. Jag kommer ha det i nästa video. Så ni kommer få sitta och hålla lite mer på att se sådana bilder. Men ni kan se liksom hur det ser ut just nu. Jag kommer också efter jag har släppt nästa video släppa hela huset så att det inte blir någon spoiler. Men oroa er inte, det kommer inte ta jättelång tid som i den här videon, utan den kommer komma inom den här veckan. Så ingen oroa er inte, den kommer komma. Men ja, jag har ju ett ljust tema här tänkte jag. Men det kommer vara två sovrum. Jag ville ha lite personlighet på dem. Så den ena blev lite mörk, den andra blev väldigt färgglatt. Ni kommer se vad jag menar. Jag hade super mycket problem med köket och ja, ni kommer se att jag typ håller på att ändra runt lite och inte riktigt kan bestämma mig. Men jag är ganska nöjd med den ändå. Det är lite så här, jag planerar väldigt lätt så här. Ja, jag vill att de möbler ska stå så här på det här stället. Så inser jag, den här möbeln som jag har i mitt huvud finns inte i Sims. Så det är väldigt mycket sånt där jag behöver välja mellan möbler och dekorationer. Men jag tror ni kommer gilla den ändå. Och om ni absolut vill vänta till nästa video så gör det. Men jag ska tipsa om att kolla igenom den här eller skippa lite i den, hoppa runt lite och kolla hur det ser ut ifall ni inte orkar vänta. Jag tror i alla fall att ni kommer gilla det här huset för jag gör det. Och jag blev ganska nöjd i alla fall. Förutom med utsidan, ni kommer se, jag visste inte riktigt vad jag skulle göra på utsidan. Jag måste träna mer på det, så jag får nog kanske börja bygga trädgårdar typ och visa det. Skulle du vilja se trädgårdar så skriv jättegärna en kommentar, för att jag tror att det skulle vara någonting kul att kolla på. Badrummet på övervåningen tycker jag om. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det, men alltså jag tycker om liksom layouten, för att om man kommer från det ena rummet, sovrummet eller från hallen spelar liksom ingen roll, utan du har tillgång till både badkar och till toalett och sådana grejer. Men det är ändå, alltså jag vet inte, jag gillar hur det ser ut med en vägg mellan handfat och badkar, men också att det är toalett och handfat, att de liksom tittar mot varandra. Jag vet inte varför jag tycker det är nice. Det känns typ som hemma hos mig, för hemma hos mig så tittar man mot handfatet när man sitter på toa. Kanske för mycket information där. Men ja, jag kommer lämna er för att, att ni ska få kolla på det här själva, för att jag har inte så mycket mer att säga, utan ni kommer märka själva. Jag har säkert problem med att sätta ut några möbler någonstans, så kommer det stanna till lite där och där jag försöker fixa en möbel. Som vanligt, lampor brukar jag ha problem med. Jag brukar försöka få gardiner att funka, men jag får aldrig gardiner att funka. Och alltså gardiner i det här. Jag skulle vilja ha typ någon annan form av persien än de som finns, för det här huset, man vill nog både ha och inte ha gardiner i det här. För att man vill nog ha det när man ska sova. Eller typ så här, om man skulle haft ett fönster i badrummet eller någonting. Det hade inte varit så kul att ha öppet. Men det är ju dumt att ha gardiner för hela tiden. När det är så ljust och fint och öppet. Men ja, jag struntar i det. Nu ska ni få kolla på resten av videon. Så tackar jag så mycket för att ni har klickat in på den och kollat. Och skippa till absoluta slutet om ni vill ha länkar till andra videos. Och länkknapp för att prenumerera och sådana saker. Kommentera jättegärna om ni vill bara säga någonting. Säg någon fin kommentar eller någonting. Säg någonting fint till varandra. Hur mår ni då? Liksom, bry er om varandra. Har det så kul. Jag kommer i alla fall lämna er nu. Så tack så mycket för att ni har klickat in på videon. Tack så mycket för att ni kollar. Ni är jättefina. Puss och kram. Vi syns i nästa video. Hej då!